Det här god dag och välkommen tillbaka. Vi fortsätter med att skapa den sidan som jag utlovade faktiskt. Vi hoppar till Elementor och tittar vad vi har framför oss. Om vi går in under My site så vill jag nu ta och skapa mig min startsida. Så under Pages så går jag på Add New. Jag vill nu skapa mig startsidan. Och med startsidan markerad när jag har skrivit ordet startsidan så trycker jag edit with elementor. Det här kommer att eh, skapa min sida, editera min sida i elementor. Till skillnad från att jag helt enkelt kanske vill använda blockeditorn som finns eh, normalt sett i Wordpress. Så nu ska vi då börja med att göra min vanliga sida och eh, det första vi kan göra är att gå under Settings, Site Settings som vi pratade lite om här. Under Site Settings så har jag massvis med inställningar. Vad ska sidan heta? Har den någon Featured image och så vidare. Här finns en mycket bra knapp som heter Hide title. Eftersom jag skapade sidan som heter just startsidan så kommer jag som default att få upp en en länk till var någonstans den här sidan finns. Jag vill inte att den här texten syns och då finns det en knapp här, Hide title. Som gör att jag helt enkelt tar bort titeln på den här sidan och det låter ju som en mycket bra idé eftersom det är den där som jag faktiskt vill ändra nu. Jag vill inte att det ska komma massa automatgrejer. Allt det där vill jag ju lösa själv. Jag trycker på publish-knappen. Vidare så kan jag väl ta mig till site settings. Om vi tittar under global colors så har jag redan. Jag har en bild ur mitt bildgalleri som ska vara uppe i min headerdel Och ur den här bilden så har jag då hittat en ljusblå färg, en mörkblå färg, en gul och en röd färg. Om jag vill lägga till någon annan färg så kan jag trycka på add color. Sätta den namn till slaskfärg exempelvis. Och sedan så trycker jag på den knappen för att i min färgväljare välja precis vilken färg det är. Låt oss säga att det är en mörk turkosfärg som vi vill ha till någonting. Jag får upp en liten förhandsgranskning på färgen eller om jag har hexkoden så kan jag i vanlig ordning skriva in den här. Jag kan då välja den färg som jag vill ska ha och från och med nu så kommer i min färgväljarlista alltid finnas valet att kunna välja slaskfärg. Vi tar inte bort den. Vi låter den ligga kvar så att vi vet vad det är för någonting som vi har ändrat på i den här. Allt det där finns under site settings. Om vi går in under global Fonts så kan jag då välja vad är det är för fonter som jag vill ha. Vi har primary headline, secondary headline, body text och accent text att välja på. Primary Headline, det är mina huvudrubriker. I Primary Headline där vill jag använda mig av fonten Oxygen. Om vi klickar ner här så finns då alla tänkbara Google-fonter att välja på i den här listan. Så massvis med olika fonter finns det. Och jag bara klickar på den fonten vi vill ha och vi kan live se vad det är som ändras på sidan. Jag tycker dock att Oxygen-fonten fungerar alldeles strålande så jag väljer Oxygen-fonten och jag ser live hur det här ändras. Jag kan välja hur stor jag vill att den här ska vara. Låt oss säga att jag vill ha storleken 2 ms exempelvis på den där så kommer den att bli 2 ms Jag kan välja vilka fonter jag vill ska gälla för allt det här. Om vi tar bodytexten så har jag valt fonten LoRa. Vi kan se vad det ändras om jag tar någon annan font så ser vi vad som är vår bodytext. Jag tycker att bodytexten som jag faktiskt hade valt som heter LoRa är en alldeles utmärkt text. Jag kan då också välja storlek och så vidare på den här texten. Om jag vill så kan jag sätta accenttext i dagsläget så är den satt till Roboto. Det kan väl funka. Jag kan ändra den till LoRa. Nu har vi ingenting på sidan som kommer att ändra sig. Men där har vi satt den i alla fall. Och jag kan välja min secondary headline. Där får vi upp secondary headline. Nu är den satt till Robotoslab. Jag kan väl ta... Ja, Robotoslab är ganska bra. Men vi kan väl ta och köra Oxygen även på secondary headline-fonten. På det här sättet så kan jag då ändra och sätta fonter på det sättet som jag helt sonika vill ha dem. Om vi går tillbaka till våran site settings stänger bort den där och kommer till den här delen. Nu vill jag göra första sektionen på den här sidan. Jag vill göra mig min Hero-sektion. Så för att skapa mig min Hero-sektion så har jag då tänkt igenom lite grann hur jag vill att den här ska se ut. I dagsläget så är det då en tvåkolumnare. Så jag drar in en tvåkolumnare. I min tvåkolumnare så vill jag att den ska vara boxed istället för full width. Jag vill inte att den ska gå över hela delen här. Jag vill ha två sektioner som finns här i så att säga. Jag lägger till två sektioner. I den här så vill jag ha en textlåda här och jag vill ha en bild där. Jag trycker på knappen där och drar in en texteditor i den där. Här kan jag skriva texten jag vill ha, exempelvis en spännande text som får dig att vilja köpa något. Låter väl som en rimlig text att ha i den där rutan. I den andra rutan vill jag ha en bild. För att fixa det så går jag under image. Jag kan leta i listan efter imageblock här. Jag vet inte att den ligger där. Jag kan leta i den långa listan efter image. Eller som jag brukar göra söka efter imagar. Så om jag skriver, skriver image i sökrutan så får jag upp min image så jag kan dra den dit. Vad vill jag då ha för image? Jag väljer bilden. Där vill jag ha bilden. Den bilden är precis den bilden som jag vill ha. Jag vill ha en bakgrund i det här. Så då markerar jag den för att få upp hela min sektion. Under Style väljer vi att bakgrunden ska vara av typen Bild. Här kan jag välja vanlig bild. en gradient Eller vanlig färg. Jag kan välja gradient. Jag kan välja en video. Jag kan välja ett slideshow och så vidare. Det jag vill ha är en vanlig bakgrund och bakgrunden jag vill ha är den där bakgrunden. Sådär ser det ut. Jag tycker det här ser trevligt ut men jag tycker att bilden är på tok för stor så jag klickar på bilden. Och med bilden vard, väl med bilden vald väljer jag istället att ha. Ska vi dra till med en sån där bild där lite lite kanske. Medium-large, ja den var lite stor kanske. Jag kan då laborera lite grann med vad det är för någonting som jag vill ha i den här bilden. Men låt oss säga att det där blir fine. Hur stor ska då bilden vara? Jo, den ska ju täcka upp hela ytan här. Om vi markerar bakgrundsbilden så kan jag säga att sizen på den här bilden ska vara cover. Det gör att den fyller upp skärmen. Den här texten ser lite tråkig ut. Den vill jag fixa till så jag markerar texten. Säger att stilen på den här texten har nu valt att vara en bodytext. Jag vill att det där ska vara en secondary headline. Vilken färg ska jag då ha? Om vi trycker på text här så får vi då upp, det var det jag pratade om förut, här får vi upp färgväljaren med de färger som vi hade valt sedan tidigare. På samma sätt när jag trycker på typografin så får jag upp de olika typografisakerna vi vill ha. Vad det gäller färg så vill jag att den där ska vara vit. Och jag vill ha den betydligt större. Så under typography så säger jag att sizen på den där ska vara lite större. Jag vill att den ska vara högerjusterad också. Dra till med sådär stor kanske. Högerjusterad, ja då klickar vi på right align knappen Och så där, där tycker jag vi har fått upp våran header någorlunda. Eh, jag tänkte vi skulle ta och visa en annan kul grej. Den här bakgrundsbilden ser lite fyrkantig ut. Om vi markerar hela min sektion där vi har den här bilden som bakgrund. Så finns det en knapp som heter shape divider. Jag kan då välja vad jag vill ha för shape dividers. Nu är det ner till jag vill ändra. Och där vill jag använda mig av en shape divider. Vi kan väl titta på de olika alternativen som finns här. Med pil ner på tangentbordet så kan jag då välja massvis med olika shape dividers som jag kan använda mig här. Fan Opacity tycker jag ser trevlig ut så den där vill jag använda mig av. Något sånt där. Jag tycker att bilden ser lite stor ut så jag kan markera bilden och välja att jag vill ha en liten mindre bild. Något sånt där kanske. Jag tycker att eh, jag vill ha den här blåa sektionen att vara lite större. För att fixa det där så klickar jag på, om jag inte minns fel, eh, layout-knappen. Nu är nu höjden satt på default, det vill säga Höjden på den här sektionen kommer att vara så stor som, som det liksom behövs. Om jag istället säger min height så får jag då möjligheten att välja hur hög jag vill att den här sektionen ska vara. Låt oss dra till med något sånt där högt kanske. Jag vill att min shape divider ska vara lite annorlunda så jag markerar min eh, shape divider. Min bottom shape divider och säger att höjden på den här ska vara. Ja, jag kan nu välja precis och matcha in det här så att det blir ungefär som jag hade tänkt mig. Jag kan ändra hur vidden på den här ska vara. Låt oss säga att jag vill ha en vid på 100. och höjden på den här lite större dra till med 100. 50 kanske. Jag kan även naturligtvis skriva siffror. 148. Om jag vill det. Eller så kan jag använda knapparna här för att helt enkelt matcha in och få ett precis det värdet som jag ville ha så att säga. Så på det sättet så kan vi då skapa en sån sektion. Och min vana trogen så när jag har gjort en sektion så brukar jag alltid trycka på plustecknet. Och lägga till en ensam sektion, det vill säga en sektion med bara en del. Klicka på mina knappar, söka på Spacer och dra in en Spacer där. Anledningen till dessa Spacer som jag envisas med att ha överallt är att jag vill helt enkelt kunna välja hur mycket utrymme det ska vara mellan den här sektionen och sektionen under. Så, så fort jag har gjort ett block så brukar jag alltid lägga till en spacer som gör att jag helt enkelt kan markera min spacer och välja hur mycket fritt utrymme vill jag ha där under. Vi kan väl dra till med något exempelvärde. Precis vad vi vill ha för utrymme det vet vi ju först senare. Nu är jag färdig med den sektionen. Jag trycker på update-knappen. Hoppa tillbaka till min dashboard. Och trycker på Elementor. Min sajt heter bara Elementor. Och visit Site. Sidan ser ut på det där sättet. Och det som vi har ändrat på är ju min startsida. Och jag vill ju att när man kommer till min sida så ska man ju komma till startsidan. Och inte en lista över arkiverade saker. För att ändra det där i vanlig ordning. Går jag till min dashboard. Och under Settings och Reading så väljer jag att när man kommer till sidan ska den visa en statisk sida och den statiska sidan är min startsida. Save Changes. Från och med nu så kommer vi alltid att komma till den här startsidan. Alltså pagen som jag har döpt till startsidan. Den kommer alltid att visas upp. Jag är lite missnöjd med hur menyn såg ut så jag går in under Appearance och Menus. Startsidan ligger sist. Jag vill ha startsidan först så jag kan drag and droppa min startsida dit. Om jag vill ha produkter eller tjänster vill jag ha kanske där. Kontakten vill jag ska vara sist. Jag kan dra och släppa menyalternativen i den ordningen jag vill. Och när jag är färdig så trycker jag på save menu-knappen där borta. Nu kan vi trycka på visit site och sajten ser ut på det där sättet. Jag har min loggo, jag har min meny och jag har min header-sektion. Och den delen är i alla fall färdig. Så vi kommer att arbeta vidare lite grann mer på den här sidan. Men än så länge så har vi kommit precis så här långt. Tack så länge.